Ja, Staffan Lindroth här, produktspecialist på Nord, Nord Keyboards. Och vi är på NAMM 2020 och med studio. Och framförallt då i år visar vi årets nyhet, Nord Wave 2. Som vi annonserade i måndags. Förra Waven kom 2007, så det har tagit ett litet tag att få ut en Nord Wave 2. Men vi är väldigt glada att ha den nu på NAMM. Och att folk hittills verkar ta emot den väldigt väl, så det är väldigt roligt att höra reaktioner på den. Wave 2 då, för de som inte kanske känner till den första Waven, så är det en Nord-synt, alltså med virtuell analog syntes, med FM, wavetables och liknande, och kombinerat då med samples. Så att förutom virtuell analog syntes och de alla klassiska syntljud man kan göra, så kan man använda samples tillsammans med det och kombinera och mixa och jobba med samples och syntes på som man vill. Det som är nytt för Wave 2 är att vi har en central sektion här på panelen som vi kallar för Layer Control, där vi har då, kontroll på de fyra parter eller layers som man har tillgång till, så att man i realtid kan styra volymer, man kan panorera och sådana saker, slå av och på layers och väldigt snabbt kombinera precis de delar av ett ljud som man vill ha. Och just att man har fyra layers då, eller parter, innebär också att man i princip har fyra syntar igen hela tiden. Så att varje då, panel eller layer har sina egna inställningar. Det kan vara en sample, det kan vara sågtand, ett lidljud eller vad som helst. Så kan man kombinera det som man vill. Utöver det så har vi också uppdaterat arpeggiatorsektionen med en polyfonisk arpeggiator och en gate-funktion. Och alla de här inställningarna kan använda patterns som man kan definiera själv. Vi har såklart ett gäng presets också, men man kan göra egna patterns för gate och arpeggiator i stereo om man vill. Så att det är väldigt roligt att skapa olika typer av rytmiska och animerade ljud med den här synten. Såklart en hel del andra uppdateringar också. I effektsektionen så har vi lagt till effekter i feedbackloopen så att man kan ha vibe, chorus eller ensemble på bara då delay-studsarna, vilket är väldigt coolt. Reverb-sektionen har lite fler inställningar, bright mode, dark och ett nytt väldigt stort reverb då, katedral. Samt ett modulerat reverb som vi kallar för koral. Så det är helt klart värt att kolla in Wave 2. Ni som har använt en Nordsyn tidigare kommer känna igen er. Som vanligt är det lätt att snabbt ställa in ljudet precis som man vill. Och allt. Det finns rattar och knappar för allt man behöver göra. Men en hel del nya features också som jag tror ni kommer väldigt roligt med om ni kollar in den. Så, tack för mig!